Då tänkte jag prova fiskelyckan lite här idag. Höst. Alldeles vindstilla på sjön. Tagit mig till Svartjärn. Gagnef kommun, Sifferbo. Lite streamerfiske tänkte jag. Får vi se om det lyckas lura någon. Vi provar så får vi se. Nej, nu går det ju verkligen inte bra för mig. Trassel, trassel, trassel. Där hänger flugan på linan. I helvete. Vad ett tag sedan jag svingade spöet känns det som. Ska vi se då din dilla. Hur i helvete. Ja, ja. Vill du inte så vill du inte. Vill du jävlar så vill du. Nu ska vi se. På det igen. Jag kastar lite grann nu och inte ett napp. Inte ett napp. Det vakar för fullt här utanför så det finns ju några fiskar som simmar här. Ja, det går inget vidare att kasta för mig. Jag vet inte vad som händer. Snart kommer jag få flugan i ögat eller något. Det skulle inte vara så skönt. Jävlar vilket plask. Kom igen nu då. Ta min streamer. Den är god, jag lovar. Den är god. Nu är jag förbannad. Jag hade ett sju helvetes påslag. Tvärstopp tog det och linan sprack. Det var en stor regnbåge som tog min fluga. Och nu har jag ingen likadan heller. Så vi får knyta på en annan. Jävla skit. Så får man inte säga. Men nu får jag säga så. På dem igen bara. Ja, nu har jag bytt fluga till en svart streamer. Vi provar att se om den vill fungera. Jag känner att jag börjar frysa lite. Och det börjar bli lite mörkare och mörkare. Men vi kör väl en liten stund till. Ta den där flugan nu, då kom igen. Era riktiga grisar. Jaså du, flyr ni söderut nu? Tror jag hänger på faktiskt. Ja.
för att han står på linan. Geni. Försöka prova att fiska lite fortare då. Ja, men titta. Vilken liten jävel. Oh, jävlar. Jag trasslade in mig i kameran här. Oh, jävlar, vad stark den är du. En jävla stark regnbåge. Ingen bjässe är det inte. Oh. Titta. Den lilla var så jävla stark. Kul. Puss, puss. Ja, nu ger jag upp för idag. Det börjar bli mörkt, jag fryser och jag är hungrig. Men en fångad regnbåge. Och en riktig gris som tog min fluga. Den jäveln ska jag få upp någon dag. Ja. Så där då. Då får jag prova igen en annan dag. Och se. Hej på er.